heter Lisa. Nu ska jag berätta en riktigt rolig grej för er. I sommar kommer det nämligen anordnas superfeta temafester i samarbete med Lost and Found Sverige. Festerna kommer att äga rum på olika otroliga locations. Alltså inte på klubbar som vi är vana vid här i Sverige. Nej, jag snackar båtar, pooltak, bussar, you name it. För att du ska veta vart nästa fest är och för att hålla dig uppdaterad om var du kan köpa biljetter, följ oss på Instagram och Facebook under Lost and Found Sverige. Vi ses på nästa location! Vi ses på Lost and Found! Skål! Everybody now.